tillbaka till min kanal. Vad kul att du är här. Dagens video kommer bli en februarifavorit. Jag ska verkligen försöka att göra favoritvideos varje månad för att jag själv älskar att titta på såna videos och se vad folk har älskat månaden som har varit. Och nu har det varit februari, idag är det den 2 mars. Så det är lite sen egentligen, men jag tänkte att better late than never. Så idag ska jag visa er de produkterna som jag älskat lite extra under februari månad. Jag tänkte börja med lite ansiktsprodukter och det första som jag har älskat, alltså det här älskar jag varje månad, men jag ville bara säga det nu. Jag vet inte. Det här är i alla fall ett serum från Lumene. Det heter Bright Now. Nej. Bright Now Vitamin C Hyaluronic Essence. Det här doftar citrus och jag märker sån stor skillnad när jag använder det här när jag inte använder det här. Jag hade slut i mitten av månaden någon gång och jag märkte sån stor skillnad på min hud under den tiden då jag inte använde ett serum alls. Min hud kändes typ så uttorkad och jag hade inte samma glow typ som jag brukar ha. Den här, jag vet inte vad jag ska säga, alltså den är så bra. Jag tycker att min hud ser så himla fräsch och frisk ut när jag använder det här. Jag kan typ, när jag tvättar bort min smink så bara, oh shit, vad typ såhär grådassig jag ser ut nästan. Alltså det är såhär vinter och man är bara torr och typ blek och man ser äcklig ut. Men så fort jag tar på det här så tycker jag att min hud får en så himla fint glow och bara ser så himla återfuktad ut och fräsch ut och jag älskar det. Så den här kan jag verkligen rekommendera. Det här är nog gamla förpackningen tror jag. Jag vet inte om det är annorlunda ut nu. Men jag kommer försöka länka den här nedanför. Jag kommer länka alla produkter jag pratar om. Men den kan jag verkligen, verkligen rekommendera. Har älskat den. Och Lumene är typ mitt favoritmärke när det kommer hudvård. När det kommer till hudvård. Det är i alla fall det bästa jag har provat hittills. Och jag älskar även deras ögonkräm. Det här är deras Bright Now 360 grader eye treatment. Jag älskar förpackningen på den här. Den har en pump. Och är en sån här trycktub, flaska, tub, heter det. Det är liksom en mjuk tub med en pump. Man får ut perfekt mängd med produkt på en pump. Och jag ser också sån stor skillnad när jag använder den här och när jag inte använder den här. Jag var utan ögonkräm ett tag också. Och då tyckte jag bara att mina ögon, alltså mina ögon blev typ så här torra. Jag fick mycket mer typ så här rynkor under ögonen. När jag sminkade, vet, sminket la sig mycket mer i rynkorna. När jag använder den här så tycker jag att mina vad heter det, ringar runt ögonen är inte lika tydliga. Jag vet inte vad det är, men det är som att när de blir återfuktade så syns de inte lika mycket, jag vet inte. Och jag älskar bara att känna mig återfuktad under och kring ögonen, så den här har jag verkligen älskat. Och grejen med Lumene är att de har inte speciellt dyra produkter heller, tycker jag. För mig själv så tycker jag att det är bra pris på hudvård. Man får väldigt bra grejer för bra pris, så det uppskattar jag. När vi ändå pratar face så kan jag ju berätta om min favoritkombo när det kommer till foundation som jag har använt under typ hela månaden. Och det är Lush Ungen med Lumenes Longwear Blur Foundation i nummer 1. Gud vad mycket Lumene det blev här. Det är ett bra märke. Lush Ungen är ett skin tint som det heter och det här är då som en highlighter. En kräm highlighter ni ska få se. Ser ni bara hur fint det skimrar? Alltså, I love this. Jag älskar att blanda ihop den med min foundation. Den här foundationen är så bra som den är. Den ser så naturlig ut. Jag älskar täckningen på den. Det är inte så här full täckning. Det är typ medel. Man ser igenom lite av min egen hud. Det ser väldigt, väldigt, väldigt naturligt ut. Och väldigt fint. Den blir inte kakig. Och när man blandar den med den här Lumene, nej va? Lush-ungen. Så blir det bara mer glowy och jag älskar den kombinationen. Det är vad jag har använt de flesta dagar då jag sminkat mig. Jag gillar dock inte att använda det här ungen typ för sig själv. Om jag lägger det på typ mina kindben så här när jag har lagt foundation så blir det jättefläckigt. Det går inte alls. Men att blanda ihop den med foundation eller lägga den innan foundation funkar superbra. Ett rouge som jag verkligen har älskat, jag har typ inte använt något annat rouge hela månaden, är från den här färgpaletten. Jag vet inte om den här säljs längre. Alltså jag köpte den av en tjej från en sminkgrupp som jag är med i. Den här heter Perfect Blush, tror jag. Och den har 6 stycken färger. Så ser de ut. Här uppe har vi mer så här rosa-aktiga. Och här nere med typ brun, peach, nude-färger, beige-färger. Och den färgen som jag har älskat att använda är den här. Den ser inte mycket ut för världen. Men det är en så fin, peachig färg som bara blir jättefin på mina kinder. De är väldigt, väldigt pigmenterade de här rougen.
Men jag tycker att de blir så fina. De är helt matta också, vilket jag uppskattar. Så kan jag lägga highlighter liksom där jag vill ha det. Så de här rosen är så jäkla bra. Jag har inte använt så mycket av de här knallrosa här uppe. Men de här tre här nere är to die for. Och speciellt den här superljusa har jag älskat att ha när jag är så här blek. Sen har jag två stycken grejer från NYX kvar. Och sen är mina favoriter slut för den här månaden. Det första är det jag på mina läppar just nu. Och det här är NYX Butterglass i färgen Madeline. Det här är en brun färg, typ. Jag har färgen tiramisu sen tidigare och om man jämför de två. Här har ni tiramisu, här har ni Madeline. Jag ser att Madeline är väldigt mycket mer brun. Och jag älskar bara hur den ser ut på mina läppar. Alltså jag har använt det här varje dag typ när jag var på jobbet. För att jag älskar NYX Butterglass, de luktar gott, de är så lätta att applicera. Jag kan typ applicera utan att titta i en spegel och sitter i kassan och bara... Klar! Så de är jättelätta att ha att göra med. De liksom... hur säger man det på svenska? Wears off. De åker bort från läpparna snyggt. Alltså det blir inte så här fläckigt eller att de typ far in i mungiporna och blir äckliga. Utan de sitter snyggt tills de fadas bort. De är inte så här överdrivet klibbiga. Väldigt sköna att ha på läpparna. Ja, det finns ingenting negativt. Och färgen Madeline är så fin. Jag har haft den på typ alla läppstift. Jag har haft den utan läppstift. Jag har haft den hela tiden. I really like this. De är superbilliga också så att det finns inget negativt. Min sista favorit har faktiskt varit... NYX Matte Finish Long Lasting Setting Spray. Och eftersom jag har älskat att ha så här dewy finish på min, vad heter det? På min foundation, så har det känts som att det blir för mycket om jag har ett dewy setting spray. Så då har jag velat ha ett matt, bara för att typ balansera ut det. Jag vet inte, det har bara känts som att det här har funkat jättebra. Och jag älskar sprayen på den här, även fast det är så billig liksom. Produkt så har den jättebra spray tycker jag. Den luktar inget konstigt. Ja, jag har ingenting negativt att säga om den här heller. Så den här har jag älskat super mycket. Men det var alla mina favoriter för februari månad. Ge mig gärna en tumme upp om ni tycker om såna här videos. Så vet jag det och så blir jag super duper glad. Men vi ses väl i nästa video. Hoppas att vi gör. You better be here. Okej. Okay. Jag ska gå nu. Hejdå, ses i nästa video. Gud vad konstigt jag är.